Ska de springa rakt in i busken? Börja i en buske och sluta i en buske. Alla delar av familjen Sikströms agilitybana står på plats och nu ska hundarna och förarna få tävla. Först ut är favoriten Lotus med Matte Maria. Nu fuskar du. Oj! Han är gammal också. Bra, Lotus. Bra, du kommer. Bra, duktig kille. Lotus. Ja. Ja. Bra. Hej, hej. Så. Bra, kom igen. Ja, men vi har höjt det, mamma. Bra, kille. Han är tisseläck. Nej. Hej, du. Bra, killen. Här, kom. Bra, sitt. Färdig. En minut och en sekund. Klara, färdiga, gå. Nu gör vi som Matte, så. Ja, bra. Så. Per får tävla med nybörjaren Prisse Sikström. Nej, så. Nej, så. Nej. Och eftersom han inte lyder i vanliga fall så gör han det inte nu heller. Dumskalle. Så, nej. Kom igen. Så. Nej, jävla dum hund. Så. Nej, inte runt. Kom igen. Så. Du är så korkad. Nej, så. Och han är över 15 gånger. Så nu gick han över fast fel håll. Kom igen, precis. Så. Den har han gått igenom. Så. Han har inte tagit det. Jo då, så. Bra! Vad blir det? 1 minut och 4 sekunder. Dumskalle. Nej, men alltså, det är ju inga agilityhundar. De har ju aldrig sprungit det förut någonsin. De fattar inte vad vi höll på med. Det får man ju hålla på att träna länge. Jag tyckte de var jätteduktiga och de är smarta pudlar och vet vad de ska göra och så. Nu pallar jag inte mer. Inte jag heller. Du? Hur många gånger till tror du den kommer bli använd? Varje dag hade jag tänkt. Du ser, de tycker det är jätteroligt. Ja, fast inte jag. Så. Bra, Prisse. Bra. Det är ju inte ofta någon tycker det är så roligt att hålla på någon längre stund tillsammans. Det är bland annat någon som får städa upp efteråt. Och jag tycker naturligtvis att det är alltid jag. Nu skiter vi där. Det gick bra.